Ja, hej och välkomna till Krigaren Oben tar en titt på Batman till Commodore 64. Nu ska vi trycka på lite Enter. Unlimited Live, yes. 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 Nu ska vi se, bara för att vi ska titta på spelet. Batman från 1989, ja. Det var ett rätt nytt spel från Commodore 64. Det är från vad heter det? Keaton-filmen. Okej, det syns på grafiken. Det är hyfsat i alla fall. Grafiken är hyfsad i alla fall. Nu ska vi se här. Kan klättra på väggarna? Nej. Han kan inte hoppa heller, verkar som. Ja, där var det någonting. Aha, hur gör man det där nu? Går det att hissa upp sig själv och sen gunga eller? Ja, någon typ av gungning går det. Okej. Aha, så elegant klär. Och kanske rätt från början då. Okej, då går vi tillbaka hit igen då. Det ser nog bättre nu då. Det är lite mysk att han inte kan hoppa, måste jag säga. Okej. Okay. Ja, Batman, ska vi se här. Borde vara upp här, men jag såg inte att det var någonting här. Jag kan inte riktigt. Det finns ju bara en knapp. Måste vara längst bort här och sen ner på den högra. Då är det här jag börjar. Okej. Måste ju säga att ja, där var det någonting. Där ska det vara. Nu. Okej, här ska vi neråt. Största sannolikhet. Här ska vi ner. Eller? Vi är tillbaka i början nu igen. Stopp. Går inte gå in där, okej. Vi går vidare här så länge.
måste jag säga, än så länge är det helt okej. Om jag bara förstod hur man gjorde, så där ska jag. Ganska okej för att vara ett Batman-spel, ett licensspel. Spelvärde i alla fall. Sen går och hoppa ordentligt. Vad hände? Jaha, han trillade ner i... Undrar om inte nivån har slut där eller någonting. Bra gjort, Batman. Jag knäpper här har fallit ner i ett fat med giftig syra. Press space till att ladda nästa nivå. Jaha, ska vi se om det funkar eller om det är urbuggat det här nu. Okej. Vi pressar den, okej. Batmobiljakt. Har räddat Vicky Vale från Jokerns händer. Du måste nu fly till Batgrottan. Undvik alla de andra bilarna. Okej, undvika alla andra bilar. Ska vi försöka med. Det gick inte. Helt öppet där. Borde köra framåt. Nej, det går bara. Ska jag... Jaha, det går alltså att köra upp där. Hur fan ska man kunna veta det? Drygt. Mm.
är ju där ju. Jag åker fram hit på spärren. Ja, du måste ju vara där, hur fan. Kommer inte upp nu. Lite förvarning kanske. Där igen. Där ju. Nu var jag beredd på att han skulle upp där. Va? Enformigt. Hur många banker finns det nästan? Ja, nu har vi börjat närma oss, tror jag. Så jag kan komma fram till Battgrottan. Det är jäkla hård trafik på de här vägarna. Va? Var det där Battgrottan här plötsligt? Okej. Rakt ut till lingonplanteringen. Nu ska vi rakt ut till lingonplanteringen. Ja, det var en grotta där precis bredvid motorvägen. Ja! Jag tog mig till Battgrottan, aha. Spacebar för nästa. Här ska vi se. Kemisk analys i Battgrottan. Använd datorn för att analysera Jokerns kosmetiska range. Smilex, ha. Okej. Aha! Va? Nej, allvarligt?
Va? Jag har aldrig gjort det där förut. Wow. Okej. Okej, nu ska vi flyga bat skepp här till. Jaha, kan det vara den? Okej. Okay. Han vinglar fram och tillbaka. Ja, jag har ingen aning om vad vi ska göra här. Ska vi köra vänster upp sen igen? Det var blåsa rakt på här egentligen som jag var ändligt med det, men det var coolt, jag klarade andra på första. Jag tror inte i meningen man skulle göra, för det där är ett mastermind-spel. Okej. Men här har man faktiskt, eller ska jag skära ner de här ballongerna? Är det det går ut på? Nej, eller? Det verkar som att jag ska skära ner ballongerna också. Okej, ska jag rädda någon? Jag ska säkert undvika vissa ballonger och flyga förbi. Backa in i vissa ballonger. Det här spelet påminner väldigt mycket om Ghostbusters på ett visst sätt och vis. Det här är faktiskt med ett av de mer avancerade, fast det var ju från 89 också, så att då har ju Nintendo-spelarna lite att konkurrera med. Vi har inte tittat på de mest avancerade Commodore 64-spelen än. Jag ska väl göra det småningom. Ja, nu plöjer vi allt som går här. Okej. Snart 20 minuter är jag inte uttråkad av ett Commodore 64-spel. Coolt! Ganska avkopplande högst. Jag ska säkert låta bli vissa av de här och ta andra. För jag får inga poäng på. Okej. Well done, Batman. Du har ju klarat av den här nivån. Tryck på spacebar för att ladda nästa nivå. Okej. Och lite skrik och pip ifrån datorn medan den laddar in. Nu ska vi se. Gotham Citys katedral. Jokern ska till och fly. Han tar Vicky Vale med sig. Jag hade inte räddat henne redan. Om du inte är snabb nog kommer jag till Jokerns helikopter döda gisslan. Nej, Jokerns helikopter vill rädda honom. Han kommer vara fri att ta över staden. Okej. Okay. Okej. Okay. Mm. Ska vi gunga? Och här. Nu är det lite mer avancerat här. Nej. Så ska vi. Det känns som att jag ska upp här åt vänster. Nej, tydligen får jag inte göra det. Okej.
ser den där kanten där uppe, ser man ju. Åh, riktigt stor svänger den här Batman. Påminner mig om Spindelmannen just nu. Står vi här då? Lite längre hit. Nej. Nej, upp igen. Lite längre hit. Vi har det igen. Försöker igen. Ännu längre bort bakom det där strecket. Som att det är någon luring här. Okej, då går vi neråt där. Okej. Börjar då lära oss här, tror jag. Fortfarande inte uttråkade efter 25 minuter, nästan 23 då. Vi ser, nu känns det som att vi är vid boss strax här. Okej, då ska vi ända in i hörnet. Det stör ju inte med oändligt med liv dock. Känns som en fälla. Va? Ja, då dog han. Ja. Tack för att ni tittar på Kryganovens vidare öd och äventyr i Batman, tänkte jag säga, men det var inte riktigt det. Kryganoven tog sin titt på Batman till Commodore 64 från 1980-talet. Ja, jag ska bara se så att det kan komma loss här på den här. Jag tror inte det. Sån här klassisk bugg när man fastnar på någonting som är dödligt egentligen. Nej, där. Nu ska vi se där. Åh, fet, glömmer att jag börjar från början igen. Nej, jo. Eller? Nej, det vi är där uppe. Nej, vi fortsätter. Vi fortsätter. Vi fortsätter. Där, ja. Lite pilletrix där. Så jag är tvungen att göra något sånt här. Det känns som det är golvet här nere. Man ser ju ingenting. Nu ska vi se. Boink.
Här är det så här, man går ett steg och tar. Den här ska vi upp i alla fall. Helt övertygande. Högre och högre. Ta ett försök till att komma högre upp. Dålig labyrint de har i alla fall. Ska man rädda den bruden innan tiden tar slut så får man slita hårt. Jaha, okej. Okay. Okej. Okay. Nu ska vi se. Doink. Så vi är tillbaka där vi var nyss. Ja, där vi. Nej, men då gör jag upp här. Och då har vi tagit en titt i alla fall på Batman The Commodore 64. Så ja, tack för att titta. Och ja, ha det gött. Så hoppas ni vill se fler avsnitt av Krigarnobben tar en titt på i framtiden. Så ses vi snart igen. Ha det gött. Tack och hej.